Då ska vi se hur stor den elektriska lägesenergin är i det här fallet. Vi har att spänning är detsamma som elektrisk energi delat på laddning. Så det här betyder att energin är detsamma som spänning gånger laddning. Och i vårt fall här då så får vi energin är lika med spänning minus 1,0. Och laddningen är 14 gånger 10 upphöjt till minus 6. Så det här blir minus 1,4 gånger 10 upphöjt till minus 5. Energi har enheten joule, sådär. Så svar. Den elektriska lägesenergin är 1,4 gånger 10 upphöjt till minus 5 joule. Och så ska vi ha ett minustecken där före. Sådär.